Varsågoda, ja. Tack så mycket. Hej allihopa, välkomna. Som sagt, Dia Mahmoud heter jag och jag finns på Tandläkarhögskolan på en avdelning som heter oral protetik där vi gör ersättningar och lite annat för patienter. Så, ska börja här. Om vi tittar på den här bron så är min första fråga till er som sitter här i allmänheten. Vågar man köra över den här bron med en lastbil? Den frågan ska ni ta med er. För att svara på den här frågan så måste vi gå tillbaka till materialvetenskap och få en insyn i hur det fungerar med olika broar. Broar är uppbyggda av olika komponenter, olika mått, olika system. Dess grundpelare, dess grundkomponenter är pelarna för en bro för att den ska vara stabil. Till detta så kommer en balk och balken är den delen där vi kör över med bilar och bussar och lastbilar. Och den utsätts för mycket kraft. De här krafterna är enorma och de måste förstärkas på något sätt, de här broarna. Och det gör man ju genom att sätta vajrar i olika slag och olika pelare av olika slag. Då har man förstärkt bron. Och skulle den här bron ge vika någonstans så kommer den givetvis kollapsa på ett område. Då undrar ni säkert, vad har det här med tänder att göra? Jo, om vi tittar på den här patienten så har tappat en framtand här. Så har en lucka. Det kanske inte är så fint att gå runt med en lucka i munnen. Och ett alternativ för att ersätta den här luckan är att göra en dentalbro, en tandbro helt enkelt. Och sättet att göra det på, då måste vi skapa vår grundpelare. Samma pelare som vi har för bron. Och det gör vi genom att vi slipar ner de här tänderna bredvid luckan, höger och vänster. Och då har vi vår grundpelare. Och på detta sättet tar vi avtryck. Vi tar ett avtryck eller så. Ny teknik finns när man scannar in patienten digitalt. Och sen tillverkar vi någon form av bro. På ena sidan har vi Malmö då. Och på andra sidan har vi Köpenhamn. Och här har vi Öresundsbron. Och vi får den på plats och vi har täppt igen en lucka, helt enkelt, på det sättet. Men frågan är då, håller de här broarna och vilka material kan vi göra dem i? Det jag är specialiserad i, det är keramiska broar. Och keramer är spröda, de är lite känsliga, men man kan få en jättebra estetik med dem och de är väldigt biokompatibla, vilket innebär att de är vävnadsvänliga. Vad vi gör med de här broarna är att vi testar dem på olika sätt. Vi måste se om de verkligen fungerar. Och då utmattar vi broarna på olika sätt. Vi har till exempel två bad där vi har 5-gradigt vattenbad och 55-gradigt vattenbad. Och sen får de gå broarna mellan de här. Det är som att dricka kaffe, äta glass. Kaffe, äta glass. Så håller man på så här ungefär 10 000 gånger. Och sen tar vi broarna och sen belastar vi dem. Så som vi tuggar dagligen. Vi tuggar ju dagligen segt, mjukt, hårt. Och då utsätts broarna för ett antal tusentals cykler som vi kallar dem. Vi kallar det förbelastning då. Och sen belastar vi de här broarna och utmattar dem för att se om de klarar av de här testerna och de här krafterna som vi har. Till sist så trycker vi dem tills det sker ett brott och då får vi fram ett värde. Och då kan vi jämföra det med de värdena vi har i munnen, de krafterna vi har i munnen. Och då ser vi ungefär, ja, de klarar sig eller de klarar inte sig. Men en bro, som sagt, är uppbyggd med dess pelare och vi har också en balk i bron, så som vi har det på vägen.
Men bron, vår balk sitter här i mitten helt enkelt. I brons mitt. Det är vår valk. Det är vår känsligaste punkt i en tandbro helt enkelt. Om man tittar på designen på de här balkarna. Det här är bilder från ett tvärsnittsarea. Då har vi alltså klyvit balken och sen har vi tagit foto och analyserat detta i mikroskop. Tittar man på den här designen här till vänster så kan man se att det är 11 kvadratmillimeter. Och tittar man på den till höger så är det 7 kvadratmillimeter. Och frågan är här, vilken av dem håller bäst? Och varför? För att svara på den frågan så måste vi se till att vi inte underdimensionerar vår balk. Det är väldigt viktigt. Att den alltid är dimensionerad på rätt sätt. Och då brukar vi använda minimummått. Då brukar vi säga 3x3 mm är ungefär vad man minst bör ha i de här balkarna. För att de ska klara av krafterna helt enkelt. Vad som sker i en dentalbro när vi får olika krafter. Det är att i den undre delen här så blir det en tyning av atomerna. Atomerna vill gå isär. Och i den övre delen så sker det en kompression av atomer. Och vi kan se att all belastning och all stress samlas i den nedre delen av balken helt enkelt. Och det betyder att vi måste designa det på ett speciellt sätt. Frågan är, ska vi designa den lite avrundat, lite mer mjukt, lite mer spetsigt för att få det bäst, för att få den bästa hållfastheten på bron? För att inte få just det här fenomenet att de kollapsar. För då betyder det att patienten måste gå tillbaka till tandläkaren. Tandläkaren måste ta bort den här bron. Och då måste man återigen skapa en ny bro. Det är mycket tid och det är mycket kostnader som behövs för att ersätta det. För att svara på hur vi ska designa just den nedre delen. Då går vi ett par tusen år tillbaka. Och då tittar vi på. Hur har alla andra broar stått så länge? Det finns broar som har stått över 2000 år. Från romarriket, ännu längre bak i tiden. Det finns jättemånga broar som står fortfarande kvar. Som är sevärdigheter för oss idag som vi kan gå och besöka och titta på. Men vad är hemligheten med de här? Hemligheten finns i det här. Ni ser här. Det är kanske otydligt, men de har skapat det med en valvformad cirkel. Och vad har jag gjort med detta? Jo, jag har implementerat detta i dentalbroar. Och sett att om man har en radie på 0,9 mm eller större så kan vi få en hållfasthet minst på 20% eller 25% om vi håller oss till minimummåtten 3x3 som är rekommenderat idag. Alltså genom att bara designa om just den här biten här nere med en cirkel och få den mer valvformat så kan vi öka vår hållfasthet med minst 20%. Och när vi tittar på dimensionen på höjd och bredd så kunde vi även se att på de här balkarna när vi designar dem större och högre jämfört med cirkulära så kunde vi se att den här vänstra som är högre och har 11 kvadratmillimeter den kräver 42% större yta, kvadratyta för att uppnå samma hållfasthet som den cirkulära. Så att vi rekommenderar och vi kom fram till att det här att göra det cirkulär balk tar emot krafterna på alla möjliga sätt och det tål väldigt mycket. För vi biter olika och vi får olika krafter. Så man kan aldrig säga att samma individer biter likadant eller har exakt samma krafter. För det har vi inte. Det ser helt annorlunda ut. Så när vi går ut i samhället, så var har vi våra cirklar? Jo, de finns i våra vattenledningar. De finns nu i framtiden i dentalbroarna. De finns hos våra arkitekter och ingenjörer. När de designar. Och inte minst så finns de i våra sevärdigheter att gå och se på.
För varje gång ni är ute och ser på en sevärdighet, så lägg märke till cirklarna finns överallt. Är det de som har gjort att allting än idag står kvar? Och att det är värt att se. Så, tillbaka till min första fråga. Vågar ni köra över den här bron med en lastbil? Den får ni själva svara på. Tack så mycket.